Hej du där som är mellan 16 och 17 år gammal. Välkommen till Extrem. Funderar du på att söka ett schysst sommardon? Du behöver inte fundera med några små grå celler mera. Kom hit till Extrem. Här kan du både jobba på något av våra radioprogram eller på vår nyhetswebb. Hit bara! Vad väntar du på? Börja knappra den.